Hej alla vänner. Jag hoppas att ni har en helt fantastisk dag idag. Min dag har varit helt underbar hittills. Den började mindre bra. Den började med att jag var mindre pigg och sådana saker. Så jag tänkte, idag ska bli en underbar dag. Idag ska jag gå ut och insupa alla möjliga levande energier. Och röra på mig samtidigt. Och lyssna på mina positiva affirmationer. Och det funkade jättebra. Det är helt fantastiskt. Jag märker att universum och Jesus är på vår sida. Och genom att be om hans kraft och hans styrka och hans kärlek och hans ljus. Och när vi ber för varandra så laddas vi på igen. Vilket är helt fantastiskt. Idag var jag ute och gick cirka 8-9 kilometer. Och det var helt fabulous. Helt fabulous. Och jag gick till någonting som heter Tuna Park. Här i Eskilstuna. Och gick in på plantagen. Och jag säger bara, wow. Wow. Jag gick och insöp alla dessa underbara energier ifrån plantor och växter och alla olika sorters och alla olika färger och allting. Och det var bara helt fantastiskt. Helt fantastiskt. Och jag är så tacksam för det. Så tacksam. Jag har träffat underbara nya människor också. Helt underbart är det. Och det är jag så tacksam över. Helt fantastiskt. Ja. Det är väldigt viktigt för oss nu att hålla tankarna på sin plats. Och känslorna lika så. Någonting i universum just nu. Jag vet inte riktigt om det är planeterna, hur de står eller hur det är eller vad det är egentligen. Det egentligen spelar inte stor roll. Men någonting är det som gör att det är mindre enkelt att hålla sina energier på topp av sig självt. Därför är det superviktigt att vi alla nu, ljusarbetare, att vi bara är medvetna om detta. Och gör saker och ting som får oss att må bra. Så att vi blir realigned, in alignment. One with the universe, one with the eternal infinite love. Så det som får er glada i era hjärtan, det är också det som kommer att få hålla er positiva, vilket är helt fantastiskt. Jag hade lite samtal och lite tankar och såna här saker med människor. Och det är svårt emellanåt att tänka positivt, så därför är det så viktigt att fortsätta hålla den här positiva tanken uppe och låta bli att engagera sig i saker och ting som inte håller samma, som inte resonerar på samma frekvens helt enkelt. Och bara stå upp för den man är och hela tiden vara ärlig och tala sanning, för det där är superviktigt. The truth will set you free heter det ju, och det finns ingenting som är mer sant än just det. Älskar er själva. Ni är fantastiska. Och de samtalen jag har haft har varit såna här konstiga saker som folk har sagt. Inte konstiga saker, människorna är helt fantastiska. Men just samtalsämnena har varit lite märkliga. Och mycket handlar om det här sjuka, galna. Där folk besprutar sig själva, God forbid. Med gift rent av. Men, och just såna här konstiga saker som att, om inte du har besprutat dig själv så kan du smitta mig. Och då, alltså, jag får bara skratta åt egentligen, för att det är ganska roligt. Om du har tagit en medicin mot en sjukdom för att du ska bli skyddad, hur kommer det sig då att du är rädd fortfarande för att någon som inte är rädd
och inte har skyddat sig själv, att den ska smitta dig om du har tagit skyddet. Och i så fall undrar jag, varför tog du skyddet om du ändå inte tror på det? Givetvis är det ju så här att om du har tagit ett skydd mot någonting, då ska du vara lugn. Lugn och fin. Eller hur? Jag som immun, jag som obesprutad, kan ju aldrig skada dig, God forbid, liksom. Som har ansett dig vara skyddad och tagit en medicin. Eller hur? Och om du anser det, så undrar jag, varför har du då tagit det om du ändå menar på att det inte fungerar? För uppenbarligen fungerar det inte. Nu talar jag till ditt intellekt. Snälla, rara, underbara människor, vakna! Vakna! Ja, det är så galet alltihopa. Jag vet inte vad jag ska säga mer än det. Men keep on be positive. Och se till att älska varandra. Och istället för att göra annorlunda, så stå upp för den ni är. Och stå, ni behöver inte förklara er själva. Utan bara var den ni är. Och så måste vi ha förståelse och förlåtelse för våra stackars medmänniskor som sover. Vi måste ha förståelse och vi ska vara så tacksamma att vi förstår. Vi måste vara så tacksamma att vi har blivit välsignade med en hjärna att tänka med. Vi ska vara så tacksamma att vi har blivit välsignade med ett sinne, ett mindset som faktiskt inte är i den här världen särskilt vanligt. Det vi kan göra, det är att vi kan sprida våra positiva energier, vi kan informera. Men sen är det upp till var och en om den vill vakna eller inte. Det är ingenting som vi kan påverka. Men jag blir lika glad i själen varenda gång jag lyckas påverka någon. Alltså inte påverka, stärka någon som redan har haft den här känningen. Men som har fallit för grupptrycket. Jag mår så bra i min själ när jag har lyckats få den här personen tillbaka till sin egen självkänsla. Och så att den kan lita på att ja, det den känner var sant faktiskt. Jag är inte helt ensam. Att man får liksom självförtroende och mod tillbaka. Det gör mig fantastiskt lycklig. Och jag tackar dig Jesus för detta. För det är inte jag som gör det. Det är tack vare Jesus. Ja. Egentligen har jag väldigt mycket mer att berätta. Men jag håller det för mig själv ett tag till. Men sprid ert ljus och kom ihåg, håll hela tiden energin uppe. Ni måste vara positiva. Kom ihåg att ni är älskade. Kom ihåg att ni är fantastiska varelser. Kom ihåg att ni är light beings. Ni är inte er kropp. Kroppen är som en maskin bara. En biologisk maskin. Vad gör du med en bil när den har gjort sitt? Jo, du skrotar den. Men du kör ju fortfarande vidare, för du får ju en ny bil, eller hur? Du skaffar en ny bil. Eller så åker du tåg eller buss. Samma sak är det med själen. Kroppen är bara till för att våra själar ska kunna interagera med varandra och se varandra i den här dimensionen. På den här frekvensen. Du är evig. Det finns bara liv. Och livet är evigt. Framför allt så måste ni tänka på att i hans namn är allting möjligt. Och ingenting försvinner, allting finns kvar. Vi är energier. Och vad händer med energier? Jo, det förändrar bara form. Det försvinner aldrig. Precis så är det med din själ. Och din själ, det är du. Ha en underbar dag fortsatt. Kram på er.